Nu är jag inne på skogskunskap och ska se vad de har för gallringsmall. Då har jag våtbjörk. Och jag har gallringsrekommendationer. Sen har jag då vi ska se. Ja, ståndortsindex, ålder och grundyta. Jag har inte, jag vet att det är G30, vi kör på björk 28. Den går ju också upp till 30 där, men något måste vi välja. Och åldern är 13. Då visar sig att lägsta är 14. Då kör vi på 14. Och grundytan var 10. Jag upptäckte att jag hade fast nyckel nummer 11. Då ska man ha 45 cm avstånd till ögat, så jag gjorde en ny mätning och fick då fram att det var 9 trän per mätning. Men om vi kör 10 då. Åldern där är ju egentligen 13, nu är den 14. Nu ska vi beräkna. Nu är det dags att gallra. Ta bort minst 50% av angivet stamantal. Dock som mest till den nedre linjen i diagrammet. Bestånden såg ljusare ut tack vare att det är maj och löven slår ut. Så det är väl tätare än vi tror, men enligt de här uppgifterna kan det vara dags att gallra rejält. Nu ska vi testa andra värden. Vi går in här. Ta stamantal över höjd. Ska ta det för att se. Och sen hade vi, jag har räknat på det, 1400 stammar. Det är lite knepigt, men vi kör på det, och över höjd 11. Då ligger vi i bra nivå här. Så då ska vi inte göra något. Sedan så finns det väl också ålder och stamantal här och ståndortsindex. Då är det inte övre höjd med. Då kör vi på ålder 14, ståndortsindex 28 och stamantal 1400. Beräkna. Ja, det ser ju jättebra ut. Så man får väl se det som att jag behöver inte gallra nu precis. Nu ska vi se på diameterutvecklingen. Ståndortsindex 28, ålder 14, för det går fortfarande inte att få någon lägre ålder på. Och medeldiameter 10 cm. Beräkna. Utmärkt! Du har skött beståndet bra. Fortsätt sköta det så kommer du att ha stora möjligheter till ett bra utfall vid avverkning. Tänk på att avverka i rätt tid. Men om vi ändrar ståndortsindex här till björk 26 och klickar här. Du har en väldigt grov diameter. Har du angett rätt värden för bonitet, ålder och diameter? Om så är fallet är du att gratulera. Du har uppnått en så grov diameter att du kan förkorta omloppstiden. Så ju sämre bonitet, ja, nu ska vi se här. Då kör vi bonitet 30 här. Beräkna. Då förväntar man sig att diametertillväxten är bra. Och då är det inte så konstigt att det blir ett bra värde, va? Och det är utmärkt. Så tydligen är det utmärkt. Sköt bestånd och det kanske är ekebo som växer bra. Så det är bara att gratulera då. Och
gå hem och fundera på om det är dags att fälla några björkar. Jag är väl rätt så inställd på det, så jag får en bra första gallring i beståndet och slipper vara där särskilt mycket, och så att det tappar den gröna kronan på björkarna. Det är ju inte så bra, så att jag går nog in och fäller några björkar helt enkelt och låter dem ligga, för det är inte någon lönt att samla in dem som ved just nu, känns det inte så. Så det var väl det hela om gallringsmallen och så vidare.